Thomas var med. Akta, akta, han är här, han är här. Vi måste upp hit. Kom. Kanske kommer. Okej, glöm det. Backa, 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 backa. Stäng, stäng. Vad jävlar är det? Åh jävlar, i helvete soffan. Okej, Olo, var uppe ute också. Nej! Var är de? Jag tänker ju köra Olo, jag tänker testa det här nu. Okej, hörde, en gång. Oh shit, okej. Jag måste jag kommer mot dem. De kommer! Ja! Och vänta, är de här nära mig? I sådana fall skulle vi kunna göra perfekt grej. Och du som är där uppe. Ja. Kom ner hit. Bra, perfekt. Kom. Stäng de där dörren. Nu, hey. Joel, fixar vi en bas. Va? Nu fixar vi en bas. Kolla, vänta. Alltså, vad säger han? Vi fixar en bas! Jaha. Alltså, jag fiskar vår nivå. Jag hörde vänten gå sönder och så sa ni dörrarna. Kolla den där rummet igen, Joel. Hej! Det är jäkla kul att gömma oss. Det här är värsta skräckspel. Det är så jävla läskigt det här, så intressant. Har du en idé? Åh jävlar, vad nytt. Jakob och jag är ute på upptäcktsfärder. Oj då, det där var fel ställe. Jag upptäckte. Hej Joel. Du lät som Darth Vader då. Yes! Vänta. Oj. Jag vågar göra något. Men vad fan gör du där? Där ska jag vara. Hej pappa. Nej! Nej! Fan. Går det bra? Spring! Day 2. Hoppa från det där stora taket. Men nu kommer Joel. Several bad puns later. Det har jag inte beredd på! Ni verkar ha kul! Jäkligt enkelt. Hej! Hej! Det är inga, det är jag inga! Flytt på dig, jag ska inte... Nej, alltså... Pojken efter mig! Bort ur vänten! Oh god! Alla med... Alltså jag kan inga pröva det där. Nej, bröt två. Vad fan drar du in i Afrika i det här? Jag vet inte, jag kommer ut. Det var det första jag tänkt på. Nej, bara vem är så... Jo, vad gör du där? Hej! Ser du mig? Var är ni? Det här är egentligen väldigt bra. Joel klarar inga hoppet. Alltså man kan seriöst ta därifrån hit. Fan vad ni kan ta en ta. Ah! Oh my god! Alla börjar springa. Va? Blev jag? Va? Hur är det? Nej! Jag ska göra en gång på en gång. Yes! Vänta va? Hej! Jävlar! Wow! Bort! Kom! Oh shit, nej! Vill du med? Gå! Jävlar, chilla ner! Hur fan kommer ni dit? Åh nej, vänta, chilla. Kreke vakta där nere! Vad är det? Gå ner, Joel! Jag är här på andra sidan! Hur kommer ni dit? Dörrarna pipar upp sig när jag pajar. Nej, jag vill in. Ni har sprängt dörren. Ja, nu. Ja. Nu. Jag knuffar den här för. Och den här. Nej, Joel. Hör du? Vänta, låt mig göra det här. Så. Oh god. Låt mig göra det. Hallå! Vad hände? Vad gjorde ni? Han bröt sig in genom dörren. Så du skulle ju klara det ditt tal. Och bra, jag stör där nära. Okej, hörni. In. Nej, vänta nu. 10 sekunder, då stängs den. Akta. Ja, vem ska på dörren nu då? Alla pojkar inne. Okej, Rekanera. Ska vi bara sitta med dörren och stänga? Okej, vem är... Okej, det är min och kör! Det här ser inte bra överhuvudtaget. Nej, men vi sätter för att... Sätt för vad som är saker. Lägg för att möjligt. Åh, vänta, här kommer... Hörrni, sätt sedlar! Jag
knuffa den här. Så, så. Oh shit. Oh shit. Var är tampan? Var är stökaren? Oh my god. Nej. Flytta. Yes. Jag ska klara mig, det var så jävla tjocka. Så. Peka, stäng dörren fort. Stäng dörren. Nej, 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 nej